Okej, vi står i Helsingborg på True Challenge. Vilka är ni? Vi är ett gäng frontend-utvecklare från Helsingborg som studenter för tillfället som har deltagit i True Challenge-eventet och vann det. Så det är kul. Och vad är det man gör för att vinna då? Ja, det är en hel del. Först och främst skulle jag vilja säga att man måste ha en bra gruppdynamik. Det måste vara en bra kommunikation i teamet. Och sen skulle du även ha stort behov och en klockren lösning skulle jag vilja säga. Och det är väl vinnande koncept. Och vad har ni byggt? Vi har byggt en app som hjälper LSS-brukare att förmedla informationen till vikarierna som de är väldigt trötta på att hela tiden behöva upprepa sig om beroende på vilket behov det är, exempel vid duschandet eller så, va, så har de ju vissa rutiner som de går igenom och då som ny vikarie så kan du inte de rutinerna. Och de blir då väldigt trötta på att hela tiden behöva upprepa. Mm. Så det är det vi har löst. Som genom att då vikarien får tillgång innan besöket till den information och alla behoven och hur han eller hon ska utföra det. Så kan han eller hon då slippa den här dialogen. Att ja, men hur vill du göra nu? Hur ska vi göra nu? Mm. Så, ja. Vad händer nu då? Nu ska vi... det är något som kallas testmiljö på vård- och omsorgsförvaltningen som hjälper till att utveckla idén vidare och så. Ja. Och det är nästa steg. Bra. Så, ja. Gratulerar och lycka till då. Tack så mycket. Tack.